Hej och välkomna! Hur roligt att se sådana man inte brukar se på våra möten annars. Jag och Helena har jobbat med biotopdatabasprojektet tillsammans med Umeå kommun. Och det tänkte vi få berätta om nu, vad det är för någonting och vi ska försöka göra lite marknadsföring till vad det är så att ni själva kan plocka upp det och använda det sen, kanske. Man vet ju aldrig. Det här har varit ett samarbetsprojekt mellan SLU och Umeå kommun. Vi insåg att vi hade en del gemensamma intressen på det här, fast från lite olika håll. Där vi från landskapsanalyser från NILs sida behövde hitta metoder för att komma ut och göra heltäckande karteringar eller inventeringar av våra 5 km-rutor som vi har utspridda över landet. Och vi ville kunna göra det på ett effektivt, tidseffektivt sätt. Det vi gör idag, eller har gjort hittills, har koncentrerat sig till bara till en liten del av den här 5 km-rutan. Samtidigt så hade kommunen behov av, och har fortfarande, behov av att få bättre underlagsdata när det gäller de gröna miljöerna i stan för att kunna använda i sin stadsplanering för att titta på just de värdena också. Man har känt att man har saknat det här. Och då har vi faktiskt insett att ja, men vi kan faktiskt göra det här. Nils kan göra metodutveckling. Vi kan göra det på en yta som andra har behov av. Samtidigt som vi kan flytta ut till det större landskapet sen. Och bara för att visa vad Nils håller på med överhuvudtaget. Designen är 5 km-rutor som är spridda över hela landet. Det är 631 stycken av de 3500 rutor som finns totalt sett. Såna här 5 km-rutor om man lägger ett rutnät över Sverige. Så 631 sådana landskapsrutor. Det är faktiskt några fler nu för vi har hittat land i vatten också som inte var med förra gången. Uppdelat på 10 strata. Och där varje sån landskapsruta, den är 5 x 5 km. Och vi gör en detaljerad inventering av den inre 1 km-rutan i det här. Men det pågår saker i de andra delarna av samma 5 km-ruta. Gå vidare. I den här inre 1 km-rutan så görs det en detaljerad polygontolkning av all miljö. Och det har vi haft då ett gäng flygbildstolkare genom åren som har hållit på. Vi har inventerat det första varvet bilder, alltså från 2003 till 2007. Alla de här 631 rutorna är tolkade, den inre kilometern. Och det har tagit hur många år? Tittar jag på Anna. Ja, alltså om vi hade fått göra det som det var tänkt så skulle det tagit kanske 2-3 år för ett varv. Ja, 2-3 år med hela 80-talsvarvet på ett år. Precis, men vi har ett varv data på det i alla fall. Och sen har vi 80-talsbilderna. Sen har vi fältinventeringen som då görs i 12 fasta provytor med 12 linjer däremellan. Sen ligger det fasta provytor i mitten också, men de här fältinventeras inte längre. Det gjordes första åren, men vi har inte gjort någon uppföljning idag. Men det görs andra saker i 5 km-rutan. Dels har ni basnils här i mitten då, med de 12 provytorna. Ängs och bete har haft fjärilsinventerare och fältinventering. Vi har haft EU-projektet MOSS där vi punktgittertolkade provytor och fältinventerade vissa av dem. Sen har vi haft Lill-Nils som har jobbat i gräsmarker och myrmarker. Och vi har något mer också i den där. Så tryck inte igång får vi säga. Just det. Så ni ser att det pågår saker i hela landskapsrutan. Men flygbistolkning har vi bara haft i den inre delen. Och mycket av de naturmiljöer vi har, de behöver en större yta. För att vi ska kunna säga riktigt bra saker om dem. Så vi behöver komma ut i 5 km-rutan. Så det var ingångspunkten för Nils. Att vara med i det här projektet. Och som sagt, Umeå stad, de behöver bättre data för att kunna använda själva för att ha en
en väl fungerande stadsplanering där de kan titta på grön infrastruktur och olika ekosystemtjänster. De behöver underlag helt enkelt. Det finns biotopkartor i andra städer. I Stockholm har man haft ett från 98-99 när man karterade, flygbilstolkade hela Stockholms kommun. Den här uppdaterades 10 år senare. Då gjorde den digitalt. Fler kommuner, om vi bläddrar vidare, har sneglat på det där. Även så Umeå. Och 2014 då var vi kontaktade av Umeå kommun. De undrade om inte vi kunde göra en biotopkarta åt dem. Och då sa vi att vi tar inte konsultuppdrag på det sättet, men däremot så kan vi göra samarbete. Eftersom vi nu hade det här behovet att komma ut i 5-kilometersrutan. Samtidigt så var länsstyrelserna i Stockholm aktiva och fick med fler kommuner runt Stockholmstrakten. Vi fick också med Metria som kunde leverera data till det här. Att vi kunde då bara få göra en hybridmodell så att man kan spida upp den här databastillverkningen. Det började göras en pilotstudie i Sollentuna där Stockholms universitet var inblandad och vi vart underkonsulter till Stockholms universitet. Och vi tog med oss den kunskapen in i det här samarbetsprojektet som då pågick 2015-2016. Samtidigt så gjordes också en pilotstudie i Ekerö kommun. Så Sollentuna, Ekerö och Umeå har hållit på samtidigt som vi då tillsammans producerar då en databasmetod och en manual som så småningom kommer att leda till att andra kommuner kan handla upp konsulter som kan göra det här åt dem. Mm. Så att det är ett samarbetsprojekt som pågår och det är väldigt många intressenter i det. Men vi har då jobbat här och vi har jobbat naturligtvis med manualdelarna här också. Och ja, vi där också. Just det. Många involverade helt enkelt. Precis. Ja, du är klar med den. Jajamän. Hej då. Ja, det är jättemycket intressenter i det här och dataleverantören. Mm. Så det vi har kommit fram till och det vi har levererat, det är egentligen en databas nu med 62 000 olika polygoner som tillsammans täcker i fler än en del. Mm. Mm. 16 300 hektar. Där varje polygon har fått en huvudklass, vi har en biotopklass och vi har attribut. Där alla polygonerna har ett ursprung och en status, alltså ursprung varifrån datat kommer. Vad är det som har gett det här upphov till biotopklassen och huvudklassen? Sen finns det också en mängd olika andra attribut som ibland finns med. När vi är inne och tolkar och fiffar med polygoner så lägger vi till fler attribut. Mm. Så det här finns på alla polygonerna i den här databasen. Mm. Och om man då visar hur resultatet av den skulle kunna se ut eller ser ut. Så har vi alltså vi har Umeå tätort. Uppdraget från kommunen var en 3 kilometers radie runt tätorten som de ville ha en heltäckande databas för. Och det finns en anledning till att 3 kilometer inte riktigt sträcker sig hela vägen. Det är inte för att vi har lagt i biotopklasserna där. Men 62 000 polygoner. Mm. Ja. Så ser det ut. Nu ska jag berätta om hur det var att jobba med den här hybridmetoden då. Och till att börja med så måste jag säga att det var otroligt kul faktiskt och väldigt lärorikt. Det är metodutveckling så att vi här på SLU har ju befunnit oss mest i det här utförandet, sätta ihop det hela. Medans även detta är ju så att säga en hybridmetod. Men vi har valt att då ta annat in data från Umeå kommun. Så skogen den kommer från Kadasters produkt. Vägar och byggnader kommer från Umeå. Vatten kommer från fastighetskartan och jordbruksmark från blottdatabasen. Och i det här förarbetet så jag har haft upplevelsen av att det känns som att man sitter och lägger pussel helt enkelt med olika indata. Och
försöker göra gränserna i det här pusslet så smidiga som möjligt. Ibland måste man såga av bitar, ibland måste man liksom städa bort tomma bitar. Och ibland måste man helt enkelt tolka bitar, för det är ju inte heltäckande från början. Så ungefär lika mycket tid har lagts på stereotolkning som på förarbete, men för att det var... Alltså vi har liksom lärt oss allt eftersom vi har gjort det här, så har det tagit lite mer tid också i det här automatiska helt enkelt. Att sitta och städa i de här skikten. Så från kadaster, så här såg ju den produkten ut när vi började jobba med det här. De har lagt mycket krut på skogen. De har samma indatakällor för vatten och byggnader och vägar. Blockdatabasen för jordbruksmark som vi har då. Men här är de, brister de då på den öppna marken. Den är inte särskilt specificerad alls. Och jag måste ju säga också att den trädklädda marken är ju då mark med 10% krontäckning av träd som är över 5 meter. Mm. Det är vår beställning till kadastern. Ja. Det var det vi ville ha. Mm. Just det. Mm. Så vad vi har lagt till är ju då detta. Ja, jag kommer gå in på de här klasserna mer sen och förklara vad de är helt enkelt. Markanvändning och övriga attribut har vi klassat ibland också. Och anledningen till att den är klippt, att den här östra delen inte finns med, är ju då att satellitscenen som kadaster har jobbat med inte täcker hela vårt område helt enkelt. Mm. Så vi fick inte den träklädda marken för hela den yta vi ville ha. Ja, och skulle vi ha gått in och avgränsat allt på den där lilla snutten så hade vi, ja, det hade tagit för lång tid helt enkelt, så vi klippte där. Och vad gäller heltäckande data för det här området så... Får man fråga? Ja. Det gula, om du packar. Det gula är satellit. Det är satellit. Så det är skogsmasken då från satellitscenen? Mm, precis. Kadaster är ju, hade ju en heltäckande produkt då, över det här området, men problemet med det som jag sa tidigare är ju den här öppna marken som helt enkelt heter Vegetated Other Open Land och är inte mer specificerad än så. Så vi ville fylla igen de hålen helt enkelt. Och vitsen med en sån här hybridmetod är ju att skapa ett heltäckande skikt helt enkelt som är klassat i ett enhetligt system. Det blir kostnads- och tidseffektivt och den är till största del klassad automatiskt helt enkelt. Och här är indata som vi har använt. Vi har en avgränsning för området som vi har fått från Umeå kommun. Det här är också ordningsföljden som det är inlagt i databasen, vilken gör ju vilken som... Ja, det bestämmer liksom avgränsningarna som blir kvar. Skogsmarken från kadaster, vatten, byggnader, väg. Och så sen har vi själva då gjort en extra analys för att få avgränsningar på vegetationsfri mark. För det hade också tagit väldigt lång tid att rita ut helt enkelt. Mm. Så på det här området så har vi då... här finns ingen jordbruksmark, så här är det första som man ser när vi lägger in data här är då skogsmarken eller trädtäckt mark heter det. Och då är det IR-bilden under. Vi har inte gått in och rättat i de här skogspolygonerna eller trädklädda polygonerna alls, för då hade vi liksom tappat hela vinsten med att använda det datat, tänker vi, så att vi har köpt dem. Ganska rakt av. Här har vi då trädtäckt mark och vatten. Lägger på byggnader. Och lägger på vägar som också kommer från Umeå kommun och ett väldigt bra indatamaterial. Här är vårt plus då vår egen produkt, den vegetationsfria marken. Och här har vi då fyllt igen hålen med vår tolkning. Och de här olika graderna av rosa är vad vi kallar urban grön struktur. Och det här blir öppen gräsmark då. Men jag kommer att förklara dem lite mer.
Så vi har 7 huvudklasser och 41 ungefär biotopklasser. Och som vi sa tidigare så finns det attribut som man hänger på här. I de fall de inte är automatklassade så kan vi ju även... Alltså vissa markanvändning kan man ju också liksom automatklassa såklart. Men busktäckning, träd och busktäckning är ju framförallt tillämpningsbart på den här andra öppna marken då. Sen har ju alla ett ursprung och en status som Åsa sa tidigare. Så att man ska kunna veta var saker och ting kommer ifrån. Och gråstrukturen då, den kommer från olika indataskikt. Vägar och byggnader och våran egen då, NDVI-analys. Och ja, det består ju då av byggnader, vägar, järnvägar, parkeringsplatser och övrig vegetationsfri mark. Helt enkelt. Så den är ju i stort sett automatklassad, hela den. Och så här kan det se ut då i våran databas. Det är universitetsområdet här och det är en ganska stor andel hårdgjord eller grå struktur. Så ja, den här NDVI-analysen, den går ut på att hitta en... man gör en analys på ett ortofoto där man hittar visuellt egentligen en gräns, en bra gräns för vad vegetationsfri mark är. Och sen har vi omvandlat det till polygoner. Och när man gör det så får man ett väldigt, väldigt detaljerat skick till att börja med som man sen då måste generalisera på olika sätt för att kunna arbeta med det helt enkelt. Men även om vi har gjort allt det arbetet så kommer det fortfarande att fortfarande få såna här effekter. Väldigt snirkliga gränser på sina håll. Det här är flygplatsen som inte fanns med i vägskiktet. Och då har vi helt enkelt köpt att det får se ut så här helt enkelt. Så. Det är så där det ser ut. Ja, det är så det ser ut egentligen, men det är inte så vi är vana att se liksom, kartprodukter. Så. Men så blev det. Då är det inte en karta. Nej, exakt. Biotopdatabas. Ja. Så här har vi ju gjort mycket av tolkningen. Vi valde att kalla det urban grönstruktur, det som var då framförallt tomtmark, alltså närhet till hus. Vi valde att dra gränsen där och inte någon annanstans. Alltså man kan ju argumentera att även Mariehemsängarna är urban grönstruktur, men den yttre gränsen för det skulle bli för svår att hitta, tyckte vi, så att vi valde att ta det på tomtmark. Och vi ett argument för det är också att vi tror att det står annan typ av lummighet på tomtmark än vad det gör på allmänningar. Så här, vi har klassat lummighet som alltså träd och buskar 1,5 till 5 meter på grönytor i anslutning till eller del av urban miljö. Olika grader av rosa. Ganska fint, tyckte vi. Så här ser det ut. När de här intensivaste rosa då är, det är hög grad av blommighet. Medan de här ljusrosa sakerna, det är framförallt gräsmatta. Hur ser det ut på Åsas tomt? Ja, vi kom... Det är fruktansvärt blommigt. Ja, vi kommer att glömma. Ja, vi har klassat det här då på kvartersnivå. Vi har låtit... Där är min topp. Ja, vi har låtit vägarna ganska mycket avgränsa den polygon som vi klassar. Vi tyckte att det blev en ganska bra enhet att klassa på. Och sen är det ju också, vi är ju i händerna på metoden. Alltså, vi vill inte hålla på allt för mycket manuellt och dra gränser sådär. Så att vi köpte att vägarna fick vara det som avgränsar i mångt och mycket. Och sen splittras ju de här polygonerna allt eftersom du lägger in olika skikt. Så då hänger de ihop på ibland väldigt konstiga sätt. Och det får man helt enkelt acceptera i de flesta fall. Då. I vissa fall har vi varit tvungna att jobba med multipolygoner och splittra dem. För det gick inte att jobba med. Men i de allra flesta fall så har det funkat bra. Mm. Men det betyder också att eftersom polygonen är tolkad då i de här olika... lummighetsklasserna. Mm. Så det kan ju inte tala om var i polygonen som de här buskarna och småträden står. Men att totalt sett i den ytan så är det så många % av den här lummigheten.
Ja, precis. Det där är en flygbild av samma område då, där man faktiskt ser att något sånär ser att det finns variation i den här klassningen då. Odlingsmark är nog inte så jättemycket att säga om. Det är från blockdatabasen. Vi har faktiskt, det var inte så hemskt mycket, så vi har kontrollerat alla de polygonerna. Och vi har även så här, tidigare åker finns ju inte med då i blockdatabasen många gånger. Den är ju tolkad. Och det är också så att all odlingsmark ligger ju inte i blockdatabasen, utan det finns ju faktiskt också det utanför. Så det har vi ju fått klassa in från den andra öppna marken. Jag har ingen siffra i huvudet tyvärr på hur, alltså, hur mycket som blev korrigerat i den här kontrollen, men jag tror inte det var, det var ju inte väldigt mycket, för då, då skulle vi nog ha pratat om det. Så där ser det ut. Jag tänkte inte säga så jättemycket mer om det, men ja. Delarnässlätten, delar av Röbäcksslätten. Ja. Sådär. Så kadaster får ju, de här gröna bitarna här är ju kadasters trädklädda polygoner då. Med träden är över 5 meter. Öppen mark då är ju, består av substratmark, gräsmarker, strandängar och myrmark. Även här har ju, ja, den andra stora delen av våra tolkningsarbete har ju varit här då. Och för att göra den här öppna marken jämförbar med urban grön struktur, om man nu skulle vilja lägga ihop de här klasserna, så har vi samma täckningsklasser för träd och buskar på till exempel gräsmarker eller, och även i de fall kadasters trädskikt inte tar med träd på myr till exempel, så har vi velat stoppa in en trädtäckning där. Så där är exempel på öppen mark då. Myr plus trädbusstäckning och häll plus trädbusstäckning har vi stoppat in. Och det där, så där ser det ut. Det där blir som öppet hela delen för att de är för låga träden helt enkelt. Mariehemsängarna. Det blir gräsmark, medan det som ligger nära hus, i anslutning till hus här, blir urban grön struktur. Nu blir jag jättenyfiken. Varför är det ljusare rosa där nere? Ja, mörkare rosa. Därför att det är mindre buskar, det är mindre lummighet. Det är lummighetsklasserna. Så man kan säga att på, på urban grön struktur så är ju lummigheten, alltså, eller trädbusstäckningen inbyggd i själva biotopklassen. Ja. Medan på gräsmarken är den ett attribut. Ja, just. Så vi har inte olika grader av blommighet på gräsmarken synligt så på det sättet. Så. Och den trädklädda marken då. Vi valde ju att behålla väldigt små polygoner av från kadasterstata, och ja, framförallt för att, alltså jag menar, det är ett värde i sig att vi har ett avgränsat träd. Vi har en avgränsning för något, ett träd som är över 5 meter. Mm. Och det var också vad kommunen kände att de ville ha. De ville ha de enskilda träden som faktiskt hade 10% krontäckning och var mer än 5 meter höga, än vad de kunde se. Men vad vi har valt att göra är ju att ge dem en storleksklass helt enkelt. Där alltså vi kan skilja ut vilka som är del av en polygon som är mindre än 0,25 och någonting som är del av vad vi då kanske kan kalla skogsområde. Ja, och när vi då har gjort den här generella, alltså för de som är större, är del av en större skogspolygon, så har vi också valt att generalisera bort allt som är mindre än 0,1, för det kan bli väldigt detaljerat ibland. Och inte så korrekt och på så hög detaljeringsgrad. Och den här trädata kom ju även med fuktighetsklasser. Vilket i större skogsområden kanske är ganska bra, jag vet inte. Det kanske är ganska bra. Vi har inte kontrollerat det som sagt, men jag tror att det kan vara helt okej i skog. Så. Men
det som händer i stadsmiljö är ju att det där tappar ju lite grann sitt värde. Det här är, vad var det, lindarna utanför stadshuset, det här området, som då är kallat fuktig lövskog. Och eftersom, lövskog eller lövträd är ju rätt. Men, ja, det är varken skog eller särskilt fuktigt kanske. Men, men ja, så eftersom stor del av utbildningsområdet är ju urbanmiljö, så valde vi helt enkelt att plocka bort fuktighetsklasserna och lägga det som ett attribut istället. Så det är någonting som finns kvar men inte på biotopklassnivå. Så. Men det går ju naturligtvis att använda ihop om man vill. Ja. Så det man nog... Fuktigheten går väl på... Ja, precis. Den tar inte hänsyn till hårdgjorda delar och sådär. Så vilken kvalitet är det på det här datat då? I biotopdatabasen? Det är ganska intressant att veta. Och där har vi då gjort en del tester i fjol med praktikanter från Frankrike som vi skickade ut i världen. Där de fick testa våran modell. I det här fallet så är det då biotopklasserna urban grönstruktur med olika lummighetsklasser. Så vi tog de här tre klasserna och så skickade vi ut dem. De fick ungefär 200 punkter då som vi hade sluppat ut i de polygoner som hade de här olika lummighetsklasserna. Och så fick de där klassa då den här punkten, området runt punkten. Finns det någon lummighet? Finns det träd och buskar i det? De gjorde en del andra också studier under tiden. De tittade på om det var gräsmatta, om det var ris eller, och så vidare också. Men i det här fallet så har vi bara redovisat det då som hur mycket lummighet de hittade i de här punkterna. Så i våran modell då som säger att ja, men i den här ljusrosa urbana grönstrukturspolygonen så ska det finnas mellan 0-10% lummighet. Träd och småträd och buskar, 10%. Så att, jag menar, har man 100 slumpmässigt utlagda prickar i en sån polygon, i de typen av polygon, så ska 10 punkter i så fall hamna där det finns buskar. 90 ska då vara buskfria. Och det är ungefär vad man faktiskt hittar. Så det var lite drygt 10% av de här punkterna som de var ute och tittade på. De hamnade i den här lummiga delen av den polygonen. Och tittar vi på den modellen säger att ja, men 10-30% lummighet finns det i den här polygonen, i den här multipolygonen. Ja, men där hittar de drygt 20% av de punkterna hade faktiskt lummighet där de var. Så det är också då inom det spannet som vi säger att det ska finnas i den klassen. Och för den klassen då som har 30-50% lummighet, ja, men där hittar de 30% av punkterna hade någon typ av lummighet. Sen gjorde de också klassningar i hur lummigt det var. Eller hur mycket småträd och buskar det fanns i det. Så att för den här urbana grönstrukturen så funkar modellen väldigt bra. Tolkarna har helt enkelt gjort ett bra jobb. Skulle vi säga. Sen fick de också testa det datat då som vi fick ur kadaster. Alltså de här skogsklasserna eller trädklasserna. Trädklädda klasserna med den artsammansättning som följer med klassen. Här var det dessutom, innan vi hade städat bort fuktigheten, så låg det med också i modellen. Och då kan vi säga att de här franska studenterna, de gjorde så gott de kunde. De kan inte alla trädslag. Och de kan inte fuktighetsgradienter på samma sätt. Men de gjorde ett bra jobb. De hade rätt mycket punkter att få ut och titta på. De använde cyklar den här sommaren. Cyklade ut och så hade de GPS med sig och så protokoll och så körde de. Och då har jag grönfärgat deras fältklassningar i hög överensstämmelse med vad modellen säger. Och helt okej överensstämmelse med vad modellen säger. Och sen det som inte skulle hittas om modellen hade rätt. Och för då den här störda skogen med eller utan träd lägre än 5 meter. Ja, men den är faktiskt helt okej. Okay. Det var 2 stycken av de här punkterna då som... Den ena var bebyggd numera. Och det kan ju vara helt okej okay vad gäller modellen. För att när modellen gjordes så görs den ju på data som inte är idag. Men
studenterna har ju tittat på vad som är idag. Så här har det hänt någonting. Vi vet inte om det hade hänt innan, men det var inte samma i alla fall. Det ser ganska bra ut för de flesta av klasserna. Här har vi då en som sticker ut. Där mer än hälften är, ja, det är nog inte riktigt okej. Okay, och en av klassningarna var, det här stämmer inte med modellen. Och det är då när modellen säger att det ska finnas tall. Och det här är en effekt av, ofta så var det då lövträd, alltså björkar på den här. Och det beror ju också på när bilden är tagen. Är det en gles björk, då slår marken igenom och påverkar signalen. Mm. Och då blir det oftare tall i modellen än vad det egentligen borde vara. Mm. Så det är en effekt också då. Det fanns samma sak i Sollentuna, att det var väldigt mycket tall, alltså som inte var tall helt enkelt. Precis. Mm. När man är bilden tagen innan lövsprickningen då eller? Nej, det är den inte. Men det skulle ju också påverka ännu mer. Det vill säga att tall skulle nog egentligen bli ganska bra. Men ung löv eller löv som inte har spruckit ut kan ha en större affinitet och bli felklassad. Mm. Och det var likadant i, eller inte likadant, men när vi hade blandskogar med mycket barr och på fuktiga miljöer, det var inte heller överensstämmelsen så här jättebra. Mm. Men den är tillräckligt bra för att vi ska känna att ja, men vi kan köpa det här konceptet. Vi kan köpa kadasters klassningar i de här träklädda markerna där vi har lite större träklädda polygoner. Vi tog bort de här enskilda träden. Jag tyckte det inte var lönt att testa på det sättet. Mm. Det är 604 som spökar överallt. Ja, säkert. Så att det är ett mått på den kvaliteten som de här klasserna har. Lummighet, helt okej, jättebra ska jag säga. Och skogsklasserna, ja vi köper dem, de är tillräckligt okej. Vad är siffrorna? Ja, det har att göra med klasser. Ja, det är träslagsfördelningar egentligen. Mm. Och vad är 604 då? Ja, det kan bli. De där har vi städat undan. Det är ju de här, det jag tror det är en, det är ju en, det är en lövklass är det. Ja, men jag vet inte vilken. Alltså vilken fuktighetsgradient så. Men Vi byter. Mm. Som sagt, resultat. Resultat. Ja, vi har en biotopdatabas. Det är inte en karta, men det är en helt täckande klassad produkt som man kan göra kartor av. Tematiska kartor, vad man nu vill göra med dem. Och nästa, där hade ni tätortsgränsen inlagd också. Antalet polygoner tolkade eller klassade i det här systemet är rätt många, och de flesta är i det här grå struktursträsket. Mm. De är också ganska små. Medan då de här, många av dem är mycket, mycket större. Mm. Och det är framförallt här då vi har jobbat med den egna tolkningen i dem. Och tittar vi på den totala arealen för varje huvudklass i det här 16 350 hektar stora området, så är ju dryga 50% är trädklädd mark. Nästan 16% är i den här, det är byggnader, vägar, hårdgjord mark. 5% lummiga strukturer runt hus, bostadshus. Och rätt mycket av Röbäckslätten, det är Gnässlätten. Nästan 13%. Mm. Ja, om man tittar på det stora. Men det här datat som nu finns på alla de här polygonerna, de kan man ju kombinera tillsammans med annat data hur man vill. Och här har ni bara en sammanställning där man tittade på våra olika bostadsområden uppdelade på en finare gradient. Här har ni vilken area den här har, befolkningsstrukturen, åldern på befolkningen och sen hur mycket av de här olika biotopklasserna som finns.
i respektive område. Det går att leka hur mycket som helst med det här datat. Det går att göra vad ni vill. Har ni studenter som frågar efter, ja, men vad kan man göra? Så finns det liksom alla möjligheter. Och vi får ju använda det här datat. Vi får dessutom, bara vi pratar med kommunen så ska de kunna ge uppslag till hur mycket som helst som skulle vara intressant att göra. Och det är ju bara värdefullt om det används. Mm. För Nils del så har vi alltså lärt oss hur vi kan sätta ihop olika datakällor för att göra ett heltäckande material för våra 5 km rutor. Om vi nu skulle vilja eller kunna få gå vidare med det. Så att ur den synvinkeln var det jättevärdefullt. Nu har det blivit en detaljeringsgrad som är mycket, mycket finare än vad vi kommer att göra i våra 5 km rutor. Eller skulle kunna göra i alla fall. Men det är fortfarande till nytta hos kommunen och det skulle kunna vara till nytta för oss också. Det finns ju fler lager med data över samma område som man kan kombinera och titta på olika saker. Om man nu skulle vilja titta på förändringar eller annat. Mm. Ja. Alla träd på kommunens mark också. GPS-punktade. Ja, ja. Ja, alltså de träd som kommunen äger själva finns ju data på. Så jag vill bara ut säga att det här datat finns. Varsågoda. Mm. Hur kommer man åt dem? Ja. Fråga mig. Kan jag skicka? Mm. Men det ligger inte ute som öppna data. Nej. Utan om man vill ha dem så får man kontakta antingen på internt bruk på SLU eller så får man kontakta kommunen då. Det kommer ju att finnas hos kommunen som öppet vad jag förstår. Men de har inte... Ja, de har inte lagt ut än. De väntar på lite mer textdokument. Precis. De har fått allt metadata och så vidare, men de vill ha en mer färdig manual så innan de alltjämt blir den här produkten lite föråldrad. Vi tycker att det är synd om de hade kunnat lägga ut den, men ja, så är det. Snart. Mm. Mm. Var det någon tids? När? Ja, till hösten skulle jag tro att de lägger ut. Yes. Frågor på det, som det heter. Vilka delar av arbetet kräver mest handpåläggning? Vad är minst automatiserat? Ja, tolkningen måste man väl säga är ju det som är mest, alltså det mest manuella man gör. Alltså där du går in och mäter täckning och alltså du tolkar och klassar en yta helt enkelt. Så alla slivrar. Ja, sen, alltså det kan man väl, det var ju automatiskt och bara manuellt. Alltså man tänker ju alla automatiska faser är ju tankearbete i det också såklart. Och det kan ju bli, jag menar, det kan ju bli väldigt fel. Väldigt mycket som kan bli fel om man gör en någonting fel där liksom. Men ja. Det var väl också så att det som heter Kadaster och nu heter Nya Marktäckedata, där gjorde de, alltså de tog grundprodukten och gjorde en polygonisering av den, så det var en vidare bearbetning av den som var ingången i det här. Mm. Det kan också vara bra att man liksom gör en sorts koncept av dem bara. Ja, och i alla steg så sker ju en generalisering och en felkälla egentligen. Mm. Det är rätt spännande. Men jag tänkte på det där metallen, att det är ju säkert, de har ju suttit och tweakat på något, alltså det är mycket så här inställningar, var går gränsen för det här, och så helt plötsligt hoppsan, det blev allt tall och så, ja, det är mycket som kan hända. Automatiskt är inte så automatiskt som man tror, utan det Nej, är mycket precis. Arbetat. Precis. Nej, men det har ju varit mycket jobb med liksom att lägga det här pusslet och få ihop bitarna. Jag menar, allting där gränser inte ligger diktan, det får ni ju ett mellanrum och det måste hanteras. Mm. Så det måste finnas regler för hur man gör det. Om ska det stoppas in i den här miljön eller ska det stoppas in i den där miljön eller är det någonting helt annat som faktiskt ska ha en egen klass? Den diskussionen har man ju hela tiden. Mm. Mm. Ja. Precis. Och det finns olika typer av
automatiskt, en del elimineras genom, alltså generaliseras genom att de elimineras och en del automatklassas. Alltså, och det är också en typ av, ja, alltså det är ju inte att man har tolkat alla de små, utan det är ett snabbt sätt att fylla hål. Så. Jag kan säga att de här biotopdatabaserna som nu finns i Stockholm till exempel, de används rätt mycket av konsulter för att göra olika uppdrag, för att titta på spridningsvägar, för att titta på möjlighet till odlingsmark, fågelhabitat, fågelhabitat, bilgrunden, pollineringsgrejer. De används jätteflitigt, det här datamaterialet. Så det finns alla möjligheter till att ställa väldigt detaljerade frågor där man använder det här som ett av data, vad ska jag säga, underlagsdata. Och så får man göra sina riktade inventeringar utifrån det. MSB kallar ju det som vi säger i vegetation, kallar de för bränsle. För att se var det brinner och hur brand kan spridas. Så de är också sådana här saker väldigt viktiga. Men i de kommunerna så är data öppet, vilket har lett till att konsulterna kan använda det på ett annat sätt, eller? Alltså det är både beställningsverk. Det är både beställningsverk där kommunerna har sagt att vi vill att ni med hjälp av det här. Men data är inte öppet i de andra kommunerna heller, utan det ligger som att kommunerna delar ut det till de tycker kan använda det, eller? Ja, jag gissar att det är på det sättet. Så det är inte öppet, utan öppet efter förfrågan då kanske? Mm. Jag tror att kanske möjligtvis att Stockholms stad som är den första som gjorde det här, och att där kan man, men jag vet inte om det finns, alltså det hänger på att de har en server som kan tillåta nedladdning, och det är väl där saker och ting, det är inte så att de håller på datat, utan det är hur levereras data när de frågar. Rent tekniskt tillgängliggörande. Ja, precis. Det är där det ligger, tror jag. Blippa tillbaka så vi har liksom kartan framme här. Det är det här som är bilden på det som finns. De städer, kommuner som är intresserade av det här, hur fortsätter de? Ja, där har vi det här samarbetet tillsammans med Stockholm och Metria och Stockholms universitet. Att få fram den här manualen och vad ska jag säga, underlag, beställningsunderlag som man ska kunna använda. Jag tänker också för det här, alltså det som är bökigt är ju att en manual är i stort sett klar från Stockholms universitet nu, men allt eftersom arbetet går så hittar man nya automatiska metoder att göra saker och ting. Så då måste man som, oj nu, för vi har ju liksom inte, vi har ju klassat lummigheten manuellt helt enkelt, alltså manuell tolkning, men medan på Ekerö så har de ju tagit fram en automatisk metod för det helt enkelt, för att skilja ut alltså gräsmattor med mycket struktur och med lite. Så de har ju ett helt annat system helt plötsligt då, för vi har ungefär samma klasser, men det blir ju ändå inte riktigt så samma. Men samtidigt så är det en ny laserskanning. Ja, men det finns fortfarande en idé om att alla kommuner ska kunna göra lika. Och då är det liksom på huvudklassnivå som jämförbarheten framförallt ligger. Och sen biotopklasserna, de grova. Men sen på attributnivå, där kommer det kunna skilja sig. Det är väl just det som tror jag är stora lockelsen hos kommunerna, för de har ju inte ens likadana kartor, för det har alltid varit olika geodatasystem och gjort egna geoider och allt möjligt, som liksom ett kartsystem är inte på något vis kompatibelt med nästa kommuns kartsystem, så att det här är liksom en sånt där, nu finns det en möjlighet att få någonting som man kan jämföra kommuner emellan och sådär. Så jag vet inte, Göteborg och Malmö var jätteintresserade medan det här pågick i alla fall. Och det liksom pratades om det. Och det är, vad är det, 27 kommuner i Stockholm, och alla är ju villiga att få det. Men det gäller ju att ha pengar för att sätta konsulter på det. Men som sagt, att SLU, att Nils gick in i det här, är ju egentligen då för att vi ska hitta metoder för att kunna använda det i våra 5-kilometersrutor. Men det här är en bifångst som vi kan använda. Och den här är ju på en finare nivå än vad NMD kommer att vara. Ja. Som kommer att vara 10 meters pixlar, och det här är 2 meters pixlar. Fast trädklassen är ju på 10 meters pixlar. Mm. Ja, det var vi hade tänkt att få förvisa.